Hej, välkomna till veckans avsnitt av Davids hjältar. Idag är det jag, Alva, min vän Felicia och min vän Linus som ska ta hand om er. Ni ska få följa med oss på ett äventyr ute på havet. Häng med! Visst ska det bli helt fantastiskt med en dag på sjön! Ja, vad trevligt! Kolla solen i uppe också! Och alla sitter i samma båt! Ja. Ja. Tillsammans. Tillsammans! Alltså det är ju det bästa att vara tillsammans! Nej! Liksom. Och det, alltså, innan jag var kristen då var man ju inte tillsammans med alla andra. Då var man ju man var ju tillsammans med andra i och för sig. Men man var liksom inte det här att man plötsligt, att vi hänger ihop liksom. Som en äkta stor familj. Ja, med djuren och med er. Och... visst är det? Han kan simma. Men visst är det fantastiskt? Vad säger du, Alva? Ja, men visst är det härligt. Man var så himla ensam. Eller det var liksom innan man var med människor. Men man var ändå ensam. Ja. Fast man var runt människor. Ja. Men här är det bara... tillsammans. Alla tycker om varandra. Alla vill vara med. Alla får vara med. Alla får vara med. Visst är det fantastiskt. Och vi hänger ihop liksom. Ja. Jag tycker det är så häftigt. Så man blir så glad. Och jag tänker... oj! Men... oj! Äsch, vad är det? Han skulle ha lärt sig att simma. Vem är det? Är det en människa? Ja, men säkert död för länge sedan. Är han död? Jag tror det. Men Felice, vad menar du? Ska vi... tycker du att vi ska hjälpa honom, Alva, eller? Ja. Vad tycker du, Felice? Du som är som sagt, teolog och duktig och kan så mycket. Honom struntar vi, tycker jag. Okej. Okay. Vi har ju så bra här tillsammans. Ja, vi har ju så bra. Och det är lite trångt i båten också. Ja. Det är lite trångt, men jag är lite orolig. Men å andra sidan, alltså, han kanske har flyttat över hela Medelhavet. Jag tänker om han kommer från Afrika. Ja, det är ett sånt där läskigt land. Och så, jag menar, det är väl inte vår sak att ta hand om honom? Nej. Eller? Men hörni, är det inte... vi är ju tillsammans här. Ja. Ska inte alla få vara med? Jo. Vi är ju inte likadana heller som varandra. Nej. Vi alla är ju olika. Ja. Han kanske är supersnäll. Och han verkar ju slagen, säger han. Ja, det blöder och det grejer. Han ser ut att må så bra faktiskt. Men... Nej, men hörni, vi måste ta hand om honom. Okej då. Jag tror att det är det som Jesus hade gjort. Och det är ändå Jesus som för oss samman här. Är du säker? Jag tror Jesus skulle ha gjort det. Ja, Jesus hade gjort det. Tveksam, men okej då. Ska ja, men vi gör det. Får vi, hörni, kom igen nu. Kan vi gå runt? Ryck upp dig. Hur ska vi få tag i honom? Vi får ta båten där, liksom. Jag simmar i. Och Alva, akta dig så du inte... visst gör det livet! Håll i henne! Ta här! Så. Du simmar ut ur bild, Alva! Han lever! Ta hand om honom här då. Ja, men det var väl bra ändå, Alva? Ja, men det känns väl mycket bättre så här, eller? Vet ni vad jag kommer att tänka på nu? Jag kommer bara att tänka på en berättelse som Jesus berättade. Påminner ju om det här. Så vi brukar kalla det för berättelsen om den barmhärtige samarien. Och han var en person som var från ett folk som inte riktigt kom överens med judarna. Och så berättade Jesus om att man ska ta hand om sin nästa. Och då berättade han det här att det är någon som blir slagen på vägen till Jeriko. Och så kommer det först en präst som bara går förbi. Och sen kommer det en annan snubbe som bara går förbi. Och sen kommer den här samarien som egentligen var fel sort, eller man ska säga. Eller från fel folk. Och tog hand om honom. Och såg till att han fick hjälp. Det var ju ungefär som nu. Du, Alva, var ju som den här barmhärtiga samarien. Och det är ju fantastiskt. Och vad skulle Jesus ha gjort? Ja, det är klart att Jesus skulle ha gjort så. Ja. Och att vi också får göra det, att vi får ta hand om varann i båten, men också ta hand om andra som vi träffar. Det känns ju mycket bättre. Det känns ju mycket bättre och det är ju mycket bättre. Och tänk så många som behöver hjälp. Och tänk om vi hade varit den som låg ner i vattnet. Precis. Hade vi ju inte velat ligga kvar där. Nej. Och sen kan man ju tänka så här också, att det är en bild för Jesus som faktiskt räddar
var och en av oss som flyter omkring ensamma i havet och behöver komma in i arken, alltså i Noas ark, komma in i och bli räddade och frälsta. Ja, det finns massa bra poänger med det här i alla fall. Men vilken bra resa, och hur går det med när det borta? Han ja, men han ligger lite varmare nu faktiskt. Okej, okay. Ja, men då är han också med i samma båt. Mm. Ja, gott. Då har vi utökat familjen. Ja, hoppas ni hängde med där hemma. Och nu tänker jag så här, att vad man kan göra är att man kan ju försöka. Och när man stöter på någon som man kanske är först lite rädd för, eller kanske lite osäker på, så kan man ju faktiskt fråga Gud, ska jag... kan jag hjälpa istället för att bli rädd? Och tänk hur mycket vettigt vi kan få göra för Gud och med Gud om vi gör så. Och jag tänker att hela himlen kommer vara så här, ja! Alla hela skapelsen blir glad när Guds barn liksom gör Guds vilja. Ha. Men ska vi be? Mm. Tack Jesus för att du använder oss till att hjälpa varandra. Mm. Tack för att vi får vara en familj tillsammans och hjälpa varandra när vi har gått vilse och leder tillbaka varandra till din stora familj. Mm. Ber vi att du ska leda oss och alla där hemma att tillsammans bilda en familj tillsammans med dig Herre och ta hand om varandra och göra din vilja i allt. Amen. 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 Hej då. Tack för idag. Och ha det gott. Ha det så bra. Och var rädda om varann och de ni möter. Okej. Okay. Jag tänkte vi kunde köra en låt också. Jag kan den knappt och de kan den inte alls. Men djuren kan den. Och kanske att ni där hemma kan vara med i alla fall. Men vi kan väl testa. Jag kan inte spela gitarr heller, men vi kör ändå. Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, han i mitt hjärta bor. Så tar det igen. Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, han i mitt hjärta bor. Nu kommer vi till alla djuren här. Han har gjort musen och elefanten. Han har gjort lusen och kängurun. Han har gjort sillen, han har gjort hajen. Smått och stort har han gjort. Oh! Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, nej han är stor. Gud är inte liten, han är mitt hjärta bor. Ska vi ta hajen och det här igen då? Han har gjort musen och elefanten. Han har gjort lusen och kängurun. Han har gjort sillen och han har gjort hajen. Smått och stort har han gjort. Gud är inte liten. Gud är inte liten. Han är stor. Gud är inte liten. Nej, han är stor. Gud är inte liten. Han är mitt hjärta bor.